ut i andra spåret, Hill of Fame F. De här är i utgången av svängen, sida vid sida alltjämt, 11 Alien Kronos och 12 Belker. 12 Belker kopplar nu ett grepp på invändige 11 Alien Kronos. 12 Belker knappt före 11 Alien Kronos som kommer tillbaka den sista biten mot mål. Sida vid sida mot ett råd mål!